Jag tänkte vi skulle skapa en sida för grupp 4. Då börjar vi med att gå och titta på en av bilderna som ska vara på den sidan. Bäst är att sätta rätt namn på bilden från början. Och sen importerar vi den i mediebiblioteket. Jag vill lägga till. Där är bilden. Det här kan man ju då göra för alla eller många bilder om man vill. Och så tittar vi. Ja, så okej. Man kan göra flera inställningar för bilden i mediebiblioteket, men låt mig tänka. Vi gör så här, vi skapar en sida. Nytt sida. Den ska heta grupp 4. Vi ska använda den här bilden. Nej, vänta. Vi går till jag ska visa vad man gör för att skapa en sida för grupp 5. Här är vi nu inne på första sidan i sajten. Här ligger ett inlägg som handlar om utställningen i orten. Datum. Det vi vill åt är att skapa en sida för grupp 5 här. Grupp 4 är redan skapad. För att göra det så börjar vi med att titta på bilderna som vi ska ladda upp. Här har vi en bild. Den har inte riktigt rätt namn. Den ska heta grupp 5, säger vi. Och det där är Big Gat och så vidare. Vi kan väl säga att vi har en Big 2 också. Kan vi ladda upp den också. Då går vi till panelen. Där väljer vi media och lägg till. Då väljer vi den här bilden. Vi kan lägga upp nästa också. Så. Då är det viktigt att vi redigerar bilden för att få in en bildtext.
i mediebiblioteket så att bildtexten hänger ihop med bilden. Detta för att vi ska kunna layouta på sidan därefter. Jag trycker på redigera bild. Och jag skulle kunna använda lite av det här namnet. I det här fallet. Jag lägger in det på bildtexten. Grupp 5 bygg ett utställning i orten och så vidare. Bra. Jag uppdaterar den. Eller det kan hända att jag går in i biblioteket och tittar på alla bilder som ligger där. Det här är BIG 2. Den saknar ju bildtext. Jag lägger till bildtexten här. Och kryssar ner här. Då är det klart. Då kan vi skapa en sida. Skapa en ny. Den ska då heta grupp 5. Jag vill ha en tillbaka-knapp. Jag skriver texten tillbaka. Jag lägger till media. Här väljer jag rätt bild. Vi skulle ha kanske först då bild 1. Sen ska vi ha bild 2. Och sen ska vi ha en big 3, men det har vi ingen. Vi lägger till den då. Och vi ska lägga till den sista. Nu ligger de här bilderna helt på rad under varann. Men det formaterar vi på det här viset med att vänsterställa alla bilderna. Sen kan vi, jag kan vänsterställa den sista sen. Nu väljer vi storlek med redigera-knappen. Den här första bilden gör vi i full storlek eller anpassad storlek om det är jättestora bilder man har tagit in. Men här passar full storlek bra. Ligger den där. Då gör vi den här till miniatyr. Gör vi den där till miniatyr. Och så har vi den sista att göra till miniatyr. Ligger den kvar där nere tills jag vänsterställer den. Så, bilderna ligger snyggt. Vi ska ha tillbaka knappen. Den länkar vi in. Till att visa utställningen så kommer resten. Tryck på utför. Klicka bredvid där. Högerställ den texten. Och så publicerar vi. Låt oss titta på sidan hur den ser ut. Här har vi vår grupp 5. Nu ska vi länka in den i sidan som vi kommer från, som är ett inlägg. Och inte en sida. Jag trycker på redigera sida. Eller inlägg man är. Det här var grupp 5.
Länk. PR. Sök. Grupp 5. Utför. Då hade vi en grupp 4 här också. Den är redan skapad. Länk. Grupp 4. Utför. Jag trycker på uppdatera. Det kan vara läge att titta på inlägget. Inlägg med lång text. Här kommer jag lägga en videofilm som förklarar hur allt det här gick till. Vår grupp 5-sida funkar. Vår grupp 4-sida funkar. Och så här ser det ut på första sidan, där inlägget ligger, men förkortat så att man får hela inlägget när man trycker på Read More. Tyvärr finns det inte länkar med här i den här kortversionen av inlägget. Den där navigeringen får vi kanske jobba med.